Tjena allihopa! Välkomna till en ny video! Det är så att idag så har jag Josua med mig här. Vad heter du? Josua. Han heter Josua. Han är min polare. Och vi tänkte köra igång en liten show. Eller nu låter som att vi håller den båda två. Det är jag som håller igen. Men jag drog med honom här idag bara för att det är kul om man har någon med. Japp. Och det är så här det kommer gå till helt enkelt. Att jag tänkte på det här med 27 show. Och jag vill ha något mer. Undrar om inte vi kommer störa oss med den där skitmycket genom videon. Kanske. Det kommer säkert sitta ner också. Vi kanske skulle ställa en annan typ av klocka istället. Ja, Lomi ställer den typ där borta så den knappt hörs. Ja, det kan vi göra. Där hörs nu. Det hörs nog inte alls lika mycket för kameran. Okej. Okej. Så mycket ringde den klockan. Men om man drar den hit och sen tillbaka, då ringer den ju. Dra den till 5 minuter sen. Vi får... Ja, den här är ju helt kaputt. Vi får använda något annat. Vi får köpa in en ny äggklocka till nästa sån här video. Och snart kommer jag förklara vad den här till för. Men tills dess så får vi ha en annan. Vi får ta din mobil, Sua. Okej, medan Sua försöker få igång äggklocka så kommer jag fortsätta förklara lite. Och som sagt, tanken med den här videon och hela den här showen. Det är som sagt att jag tänkte på det här med 27 show. Och det hade varit kul att kunna göra något mer av det och inte bara intervjuer liksom. Så därför tänker jag att vi ska köra igång en liten, man kan nästan kalla det för webbshow. Jag menar visst, det är bara YouTube-videor, eller bara. Det är YouTube-videor som vanliga videor jag har. Ljudet. Har du inget roligt ljud? Kan man lägga egna ljud? Den blir perfekt. Ja, som sagt i alla fall, jag vet inte riktigt vart jag var. Men det här är en typ av webbshow liksom. Som ni, jag tänkte att vi ska göra så här att ni får skicka in olika tittarbilder. Jag kan ha tävling om typ, eller vad ska man säga, shoutout tävling eller utlottning, typ att ni skriver eran Instagram typ under kommentarerna på den här videon. Och sen så väljer jag ut kanske 5 stycken till nästa video som jag shoutoutar helt enkelt. Jag tänker att det ska vara lite sådana här olika koncept. Det är det som är tanken i alla fall med den här. Och sen att vi gör lite olika grejer under showen också. Vad har vi kommit få för olika idéer? Kommit få för olika idéer. Så vi har kommit på massa skit. Nej men vi kör så här. Jag bara rullar på lite snabbt alla olika grejer. Så för att inte dra ut det för långt, men för att ni ändå ska förstå vad jag har tänkt. Det kommer vara så här, en grej i den här serien eller videon. Så kommer det vara så här att tittarbilder, alltså bilder som ni mailar till min mail. Eskilsson27@outlook.com. Vi får se om den blir överspammad då, om jag behöver göra en ny mail eller om vi kan använda den. Men tanken är att ni får skicka in bilder till den i alla fall om ni vill. På er själva när ni kör cross typ eller vad som helst egentligen. Det behöver inte alls ha med cross att göra. Men, och då kommer de bilderna rulla i ett av hörnen. Antingen typ där uppe här eller i mitten kanske. Jag vet inte vart som funkar. Någonstans där inte är vägen i alla fall kommer de rulla genom hela videon. Och dels så kommer jag även kanske välja ut typ 5 olika bilder typ av dem. Kanske någonting där så att det inte blir för mycket ändå, men så att det ändå blir lite kul. Så väljer jag ut några bilder och så skriver jag ut dem. Och så kommer jag sätta upp dem typ här under showen, tänker jag. Så det kan vi börja med också att göra nu. Jag har en liten folder här under med bilder. Och så sätter vi upp dem helt enkelt på något vänster. Du kan ta det, du vet ju lite vad jag har planerat. Så medan jag sätter upp några av de här bilderna på mig, så kan du få fortsätta och berätta vad det är för skit som jag har tänkt mig. Och just det, han har sagt en grej som han vill göra är att till varje video så har han sagt att en idé är att typ 3 personer eller typ 5 eller någonting har chans att få vinna en shoutout till video. Och det vet inte jag hur det går till, men på något sätt så kan man vinna en shoutout till videon i alla fall. Ja, men det var det jag tänkte liksom, att de får skriva. Nu pratar jag ifrån kameran här. Ni får helt enkelt skriva i kommentarsfältet på den här videon. Vi kan börja redan nu direkt i den här videon. Skriv i kommentarsfältet namn på den sociala medien ni vill ha shoutout på. Och så skriver ni den sociala medien. Så vi säger att ni vill ha shoutout på er YouTube-kanal. Då skriver ni YouTube-kanal och så skriver ni ert namn helt enkelt typ. Eller så skriver ni Instagram och så ert Instagram-namn. Och så vidare. Så de sakerna har jag helt enkelt tänkt. Ni får skriva den kanalen, den medien som ni vill ha shoutout på. Och sen ert Instagram. Oj, vad fort det gick. 4 minuter. Oj. Ja, okej. Så helt enkelt. Ja, du kan stänga av det så länge. Så helt enkelt, skriv det där nere. Om ni vill ha shoutout. Och nu var det så här. Det här är en till grej i den här videon. Det här är våran challenge-klocka typ. Och det betyder att vi ska göra en utmaning. När den ringer.
Till nästa video får du nog sätta den på typ kanske 6 minuter. Kanske ännu. Ja, jag hade ju tänkt att vi skulle hinna sätta upp de här bilderna först, men det hinner vi inte. För challenge-klockan visar man respekt mot, och då kör man en challenge. Vad ska vi köra för challenge? Jag har skrivit ner några saker man kan göra här, men det är typ några av de här kan vi inte ens göra. Balansgång på spännband är här bland annat. Det kan vi köra. Ja, det kan vi köra. Det kan vi köra. Ja. Så vi hoppar vidare direkt till balansgången. Okej, nu för övrigt i den här videon så är det jättesketigt och fult här inne typ. För att jag är inte här vanligtvis på vintern, utan jag är på ett annat ställe. Och då blir det här ett ställe som man bara slänger en massa skit på. Så det är jätteostädat och det ser tråkigt ut. Men nu ska vi sätta upp en slackline i alla fall, så att vi kan ha balansgång här inne i garaget. Jag tänker så här, att man har 3 försök på sig. Och så ska man stå på den här linan helt enkelt, eller gå, eller vad man vill göra, så länge man kan. Och du ska börja, tänker jag. Nej. Jo. Nej. Nu är jag jättesjälvsäker här, men jag tänkte säga att annars kanske jag står så himla länge och så är det bara onödigt länge. Du är skön. Så du får känna om den håller. Ja, jag är redo nu. Ja. Shit, vad svårt. 6,50. Klara, färdiga, kör. Alltså på riktigt. Ja, det var sista försöket också nu. Okej, klara, färdiga, kör. Nej. 3,60. Du har 6,50 som bästa. Alltså på riktigt. Ja. Ska jag kan ju... Ja. Ja, vad slak och äcklig. Okej, klara, färdiga, kör. Han körde en elbeta. Sprutstaken. Typ... Min gånger 2. Jag tänkte vända mig om, skitsam. Det var cirka 17. Okej, cirka 17. Jag orkar inte köra fler försök. Och nu kommer tåget också! Men vi kör på det försöket helt enkelt. Nu hoppar vi vidare in i studion. Då var vi tillbaka till studion utan tåg. Och denna gång så sätter vi klockan på 7 minuter. För vi hade inte ens pratat någonting typ. Nej, för skön. Sätt den på 9 minuter. Vi kommer nog klippa bort lite. Okej. Och när vi pratar också. Det kommer att ta lite tid kanske. Så jag fortsätter lite. Jag tänker sätta upp 2 bilder till typ. Den här kan vi sätta upp. Det här är ju dig och Gabbe. Ja. Jag och Gabbe. Ja. Det här är ju, om ni har sett min Instagram så är det ju Sua... Så har han varit med lite på några bilder här, han och Gabbe. Och det här är ju Sua. Det är bakhuvud. Och det är Gabbe. Ja, det är hans bakhuvud. Och det här är också lite grejer med att sätta upp bilder. Att jag ska visa honom så här också framför kameran och prata lite. Eller visa honom tydligt, för jag bara, så här har någon skickat in helt enkelt. Men det skiter jag nu, för nu är det mina bilder och det är ingen bilder som någon har skickat in. Men jag vet inte vad jag snackade om innan. Jag sa någonting om shoutout, så det löste du. Men ja, men jag kan säga en fun fact så länge. Visste ni att man bränner fler kalorier av att hålla kroppen kall än att hålla den varm? Så träna mindre, sitt still mer. Ja, det är för bra tips. Ja, så kan man väl göra inte. Åh, den här bilden är god, den gillar jag. Eller sitt still på vintern och träna mycket på sommaren, för då kan man inte bli kall så. Ja, just det. Vi ska, eller han har också tänkt så här att man kan dra lappar om så här diskussionsämnen som man diskuterar på typ i max en minut ungefär. Ja, precis. Det är typ en av grejerna man kan köra om man har tråkigt och inte har hittat på något annat i showen. Japp. Helt enkelt. Jag sätter den sån här höger upp också. Jag vet inte ens om det syns i kameran, men det kanske syns. Så på olika diskussionsämnen, det kan vara allt möjligt egentligen. Det kan ni förresten skriva i kommentarsfältet också. Inte bara den här shoutout-grejen. Ni kan säga så här konstiga diskussionsfrågor man kan göra. Oh shit, jag såg en väldigt stor fråga nu. Ja, i alla fall, skippa det, skitsamma. Det kanske var en italiensk strutstake. Jag ska syn i mitten och dra den italienska strutstaken för att skrämma sina motståndare. Bara Johan blev rädd och skett på sig, men Victor bröt inte ett enda lillfinger. Ja, om ni har sett hans förra video, eller var det förra? Eller två videor sedan. Ja, 2 videor sedan. Fast när den här kommer upp så kanske det är många videor sedan. I alla fall, den videon han körde VM-grej med sina boys. Ja, vilka de nu var, jag kommer inte ihåg riktigt. Westin Chaos FMX. Det som han sa. Ja. Yep. Nu har vi fått upp lite bilder här i alla fall. Och så här kommer det se ut, tänker jag. Fast ni, era kommer ju vara i A4 dock. Det här är ju A3 med blanka papper. Men då kan vi sätta upp lite A4 här och var på er helt enkelt. Vi ska ha lite dricka också. Så här har vi våran fina... Ja, vi kallade den MC-mässarkyl. När vi satte på alla stickers och sådär. Men det är inte MC-mässan längre.
Men nu kör vi lite hallonsord här i alla fall. Som är gött. Helt enkelt. Och så kör vi varsin Eskil 27-mugg här. De kan ni köpa i min webbshop. I min merch. Den var inte skakad. Nej, shit, jag trodde du skulle... Jag trodde du skulle göra så här. Det kan man ju också göra. Det är ett alternativ om man inte vill sketa ner muggen. Perfekt. Speciellt att dricka hallonsur den här, det har aldrig jag gjort. Ej, nu ser jag man inte det så. Jag får göra så. Perfekt. Måste ha rätt sida. Merch. Köp det. Det är bra. Mm. Speciellt hans tröjor, de är asgoda. Ja, precis. Eskil 27. Då ska vi se. Nu kommer solen fram asmycket. Vad skön. Jag kan springa ut och hamna och fixa, eller fixa skit. Får jag det? Ja, det kan jag. Sådär, nu stack ju Sua ut och ska fixa upp det här helt enkelt. Men det här är i alla fall en lite startup-video kan man säga. Så jag förklarar ju mest hur det kommer gå till i framtiden, plus att vi provar konceptet lite. Ibland kanske jag sitter själv här och kör, ibland kanske jag har någon polare med. Jag tycker det är kul om man är fler faktiskt, jag tycker det blir mer en större grej av det då. Så vem vet, jag kanske har ju Sua med i varenda video, han kanske är min 27 showpartner. Eller hur? Kanske. Okej, han ville nog kanske inte. Oj. Jo, kanske. Nu slocknade all belysning här inne. Ja, ah, just ja. Det är det här elementet. Ja. Det må vara så här hörni att... det är någon som spikar utanför också. Det må vara så här att vi har satt i ett element här. Jag kom på det nu precis när all belysning slockat att den här elementet brukar slå ut all el. Så den drar, det är någon säkring förmodligen i den här rullen som känner av att oj, nu blir jag överbelastat. Och så när elementet är ikopplat efter en stund så lägger av. Så vi får se om vi får igång elen igen. All el slocknar. Men jag löste det. Magic. Det är det elementet, man kan inte ha ikopplat det typ samtidigt som massa annan skit. Här är min pant nu. Tänker vi ha min fina pantpåse här. Nej men jag tänker så här. Ska vi... Ja, i ett av hörnen så rullar ju tittarbilder. Det sa han nog kanske, men vi får se. Jag slänger kanske in mina egna bilder i något hörn då, så att ni får se typ vad jag menar. Dra lappar om diskussionsämnen. Det kan vi köra. Fast vi har inte skrivit några lappar än. Då får vi skriva massa lappar. Vi kan göra så här istället. Vi har lite fler punkter som man kan köra också. Och jag tänker att vi kan köra dem. Konstiga lagar är en punkt. Och det är så här att jag faktiskt, en annan gång när jag var hemma, så typ, då satt jag med en polare då och så... jag vet inte hur vi kom in på det, men så kom vi in på konstiga lagar i alla fall. Och då började jag läsa lite på olika sidor om konstiga lagar och så skrev jag ner alla de roligaste som jag tyckte. Så nu ska jag läsa upp några konstiga lagar. Så får vi, ja, jag vet inte om man kan säga reagera till lagarna, men vi läser dem i alla fall. Jag försöker att inte bli alls. Så jag försöker att inte le. Okej. Nej, jag ler bara glor åt det här. Bara läser det. Jag stirrar in i kameran samtidigt. Ja, okej. Okay. Här kommer första konstlagen. I Oklahoma är det förbjudet att ha en såg... Nej, gå inte. Okej, det är förbjudet i Oklahoma att ha en sovande åsna i sitt badkar efter klockan 19. Går det? Vem har en sovande åsna i sitt badkar? Och varför är förbjudet att ha det efter klockan 19 ens? Ja, det är sjukast skönt. Det är lag på. Eller alltså, alla de här som jag läser upp nu har ju uppenbarligen hänt, eller det har ju hänt något dåligt med det antagligen. För att de har gjort lagar av det. Eller så kanske det är något sånt här typ, i Indien så är det ju liksom en kultur typ av deras tro att man visar respekt till kor. Det kanske är något sånt också, jag vet inte, men... Alltså, det här, att inte ha en sovande åsna i sitt badkar, ja. Och just då, den här, det här, alltså jag tycker den här nu... Jag tycker den nästa lag, den låter så sjuk, så jag tycker, jag fattar inte att det är sant typ. Men det är förbjudet i Japan att vara fet. Killar får inte vara mer än 85 cm i midjemått. Och tjejer... Då var det challenge time igen. No. Vi får nog sätta den där på mycket mer tid sen nästa gång. Eller kap på en massa fler challenge och köra i tågshowen. Ja. I alla fall, och kvinnor får inte vara mer än 95 cm i bredd här har jag läst. Vad är nästa challenge då? Klunka... Nej, på riktigt. Så vi kör det eller? Ja. Är du säker eller vill du smutta gött på den? Nej, vi kan klunka skiten nu. Det här är legendariskt nu för er att kolla på.
För jag har aldrig egentligen, helt ärligt talat, jag har aldrig någonsin klunkat en kolsyrad dryck. Överhuvudtaget. Jag har aldrig försökt överhuvudtaget. Ja, det verkar inte så nice i alla fall. Och nu har jag en hel full mugg här med 33 centiliter hallonsoda. Du, jag har druckit mycket mer än du. Jag har druckit mycket med mig. Ja. Ja, men jag får dricka upp lite till då får jag faktiskt. Ja. Ja, men det är nog lagom. Okej. Okay. Shit, nej det här kommer inte. Oj. Okej, klunkar den då. Klara. Jag hade sluta skratta, jag började skratta då. Det... Jag kan inte börja utan dig. Nej, jag vet inte, det går inte. Okay. Nej, vad ska jag? Skojar du? Au! Nej! Au! Oj! Jag har inte ens dragit en sån fet rap innan de kom så här. Jag har halva kvar. Oh my god, vad ont det gjorde. Kolla, alltså shit, den brände i halsen i slutet. Den är tom. Ja, kom igen. Där syns det, ja. Jag kan inte göra det. Fy skön. Alltså, halvvägs igenom. Vi håller på att spy typ. Yes, jag vann en challenge! Mm. Räckt. Ja, det gjorde du. 1-1 i challenges. Nu. Ja, det var faktiskt 1-1 nu. Och första gången jag någonsin försökt klunka någonting. Och det gick inte ens. Och fy vad konstigt det kändes. Det gjorde så ont i halsen. Men jag gör typ en jättestor grej av en jätteliten sak nu visserligen, men ändå. Det var bara, alltså, fy fan. Varför? Ja, varför? Jo, för att det var en challenge. Ja, men då sätter vi nästa nu, sätter vi på... Jep, lite mer. 11 minuter till och med. Så vi ser om vi sitter så länge. Nästa challenge är efter 11 minuter då. Och inte 11 minuter i videon utan 11 minuter efter våran tid. För vi klipper en massa i videon så det kommer inte alls vara så långt. Men då läser jag nästa regel, nästa lag så länge. Det är förbjudet i Chicago att äta i ett brinnande hus. Alltså, undrar hur den här lagen tillkom liksom. Det måste ha varit någon som typ satt och åt eller någonting. Och sen så här, alltså när huset brinner, satt åt bara, nej men jag måste äta klart. Och sen plötsligt kanske han dog för att han inte kom ut i tid för att han var så himla hungrig. Eller? Alltså jag menar, vad kommer sån här lagen från annars? Jag, alltså den enda jag kan tänka mig är den här bilden på sjunden som sitter i brinnande huset-mimen. Men, nu kom jag på så här att det var den sista lagen för just precis nu i denna delen av videon. Vi kanske tar med senare. Men jag kom på att vi ska ta upp en enkät. Det skulle vi gjort i början typ, insåg jag. För det är så här, att jag gjorde en video för ett tag sedan. Som heter typ, vad tycker ni, eller vad, hjälp mig, vad tycker ni jag ska göra, eller så här, om The 27 Show. Det var en video där jag berättade lite om den här idén med att ha intervju, eller inte intervju, att ha det här konceptet utan intervju snarare. Helt enkelt så gjorde jag en enkät där, som inte så jättemånga svarat på visningen, för det var den videon fick inte alls många visningar. Utan, därför så har jag lagt den här enkäten även i den här videon, för jag vill att fler ska svara på det så att fler får uttrycka sina åsikter helt enkelt. Just nu har du upp enkäten där, så säger han lite hur ni har svarat hittills. Och som sagt, det är inte så många svar, men det är några ändå, det är en del. Och svara jättegärna på den här enkäten. Så att jag vet hur ni vill ha det i kommande videos. För jag har även lagt till en... Nej, det är inte alls, det får jag göra. Jag kommer även lägga till en fråga där det står övrigt. Har du någonting annat att tillägga typ? Skriv bara det som ni faktiskt vill få ut där. Om ni kanske har någon egen idé typ så här. Det här konceptet vill jag att ni kör. Till exempel, alltså det kan vara vad som helst. Jaga krokodiler liksom, eller gå ut i skogen i en minut och hitta på det här. Alltså vad som helst verkligen. Det är inte säkert att jag tar upp det, men om det är en bra idé som jag tycker, då tar jag upp den. Så skriv helt enkelt där nere då i övrigt fliken vad ni vill ha för mer skit. Nu går vi igenom enkäten lite. Ja, jag kommer även lägga den vid sidan här. Vi kan göra så här. Jag kan sätta mig här så får ni se enkäten vid den delen av videon. I alla fall, jag säger bara, istället för jag så säger jag Eskil. Vill ni att Eskil ska börja med The 27 Show, där Eskil gör andra saker än endast intervjuer? Och det är rätt så många svar här alltså, och 82% av er har sagt ja. Så det är alltså, The 27 Show, det är ju, startkonceptet var att jag intervjuar andra hojförare typ. Men nu kom jag på att man kan göra en 27 Show av det. Utan att det behöver vara intervjuer. Det kan vara så här som jag och Sua gör just nu. Att vi liksom sitter och hittar på en massa annan konstig skit och så vidare. Det är det som frågan är alltså. Och sen då nästa fråga. Så sa han. Tycker ni Eskil ska göra det mest själv? Eller ta med polare i video? Ja, denna gången blev det en polare. Men i alla fall. Yep. Att köra själv. Tyckte bara 6% av er. Och att ta med en polare. Tyckte 41,3%. Och sen att ta med då.
en eller två. Ja, 17%, så tillsammans liksom, tar man en polare eller tar man två polare så blir det över 50%. Ja, precis. Och sen så har 34% sagt kör mest själv men ta med polare ibland. Ja. Ja. Så det är många som vill att jag ska köra med polare i alla fall. Och det tycker jag också är nice faktiskt. För det är roligare än att bara sitta själv och blubbla. Och nästa fråga är faktiskt en sån här där ni kan lägga till egna svar visserligen. Vad tycker du att Eskil ska ha för olika delar slash åt deras håll koncept i en vanlig The 27 show? En vanlig, då menar jag alltså en sån här helt enkelt. Och vad är det? Det fanns olika alternativet, eller de olika alternativen som finns var shoutouts till fem följare, fler eller färre, eller något sånt där. Mm. Det är det som jag redan har tagit upp helt enkelt. Ja, och det tyckte 23,9% om man vill vara exakt av er att det var lätt som en bra idé alltså. Mm. Och sen visa bilder som ni har skickat in. Det har jag också tagit upp och det kommer vara med. Ja, det var 40% typ, eller 39,1% om man ska vara exakt. Att han läser brev eller texter som ni skickat in. Ja, 32,6%. Och det är också en sån där grej, så då tänker jag typ att ni kan skicka mail helt enkelt och så får ni skriva längst upp i mejlet, alltså som rubrik på mejlet. Där får ni skriva The 27 Show brev typ, eller text kanske. Så vi kan köra det också, att det är inte säkert att jag tar upp dem eller tar upp alla dem, men jag kan ta upp en del i alla fall om det blir många, kanske någon. Och där får ni skriva helt enkelt någonting som ni vill att jag ska läsa upp för kameran helt enkelt i showen. Så vi kan köra på det konceptet med i framtiden. Så mejla då eskilsson27, därifrån blir det eskilsson27@outlook.com. Då kör vi vidare. Ja, sen så 52,2%, det är asmånga, vill att svara på frågor. Svara på frågor, på era frågor. Det är helt enkelt bara en vanlig Q&A typ. Och faktiskt så tänker jag så här att jag lägger det i en egen video. Vi kanske att det blir några så här små frågor om 27 Show. Q&A har ju vanligtvis ibland, inte så jätteofta men ibland. Men om ni vill skicka frågor om just precis 27 Show eller sånt som verkligen passar in här, då kan ni få mejla de frågorna också till samma mejl, eskilsson27@outlook.com. Och då skriver ni även där uppe fråga 27 Show som rubrik helt enkelt. Och sen 60,9% tyckte att challenges var bra idé i den. Precis, och det är sånt som vi helt enkelt håller på med nu. Och sen 47,8% tyckte att man skulle diskutera ett visst ämne. Mm. Och det har vi gjort en liten grej också av, det kommer vi till senare. Kan jag läsa det? Nej, det kan du inte uppenbarligen. 58,7% tyckte att det var en väldigt bra idé att göra random utmaningar. Just ja, så var det också. Och det vet jag inte ens hur jag har tänkt på de där random utmaningarna. Nej vänta, det är nog de som jag har tänkt, som vi säger nu, den här challenge-klockan, det är de här random utmaningarna typ. Och challenge, när jag står challenge där, det, då tänker jag typ whisper challenge och alltså sånt som faktiskt är riktiga challenge som folk gör hela videon om. Att man slänger in en sån i videon. Det skulle man kunna göra också. Det kan ju faktiskt skriva också då, att skriv i kommentarerna vad ni vill se för olika challenges. Som sagt, det finns ju olika, jag har glömt av vad de här heter, för jag kollar aldrig på sånt här länge, men typ whisper challenge, what's in my mouth challenge, what's in the box challenge. Ja, alltså alla såna där challenges. Touch my body challenge. Ja, precis. Nej, men skriv i kommentarerna vad ni vill se för challenge i de här videorna framöver då. Och sen har folk skickat in egna alternativ också. Och då står det bland annat, gör vad som helst, allt, frågor till en polare. Det är alltså frågor till honom, antar jag. Eller det, ja, ja men precis. Och sen i slutet här så står det, fler överlevnadsvideos. Så helt, frågan lyder så här, vad tycker du jag ska ha för olika delar koncept i en vanlig 27 show? Överlevnadsvideos alltså. Ja, vi får göra en överlevnadsvideo. Nu kör vi. Ja. Så. Ja. Har du någon mat? Nej. Vi kommer dö här ute. Här är varmt. Okej, okay, då var vi tillbaka och ska fortsätta med enkäten. Det är några frågor kvar. Okej, okay, tycker ni Eskil ska kalla denna typ av video för The 27 Show även om det inte bara blir intervjuer? Och där har 87% sagt ja. Kalla både intervjuerna och detta nya konceptet för The 27 Show.
Och 13 sa nej. Mm. Ja. Ni 13 sa så nej. Kan ju få skriva i kommentarerna här nere om ni vill ha något annat istället namn för den här. Om jag inte hittar eller ser någonting bättre, något bättre namn, så får det bli The 27 Show. Då kör vi nästa fråga. Ja. It's challenge time. Again. It's a challenge time. Så, vad ska vi ha för challenge nu då? Hade vi något mer här? Vi kan försöka låta som en lemur. Okej, okay. Ja vi kör. Ja, vi ska försöka låta som en lemur helt enkelt. Du vet inte hur den låter, va? Nej, jag har ingen aning. Jag vet inte heller hur den låter. Jag vet inte ens om lemur låter. Det låter typ en apa typ. Ja. Ja. Nej men vi kör så här då. Joshua började tycker jag som att han kom på den här challengen. Fast du började i och för sig på min, då kanske jag som ska börja på den här. Ja, precis. Precis. Okej, okay. Jag börjar alltså att Joshua kom på den här. Och sen är Joshua. Och sen så tar vi upp en lemur helt enkelt på YouTube och så ser vi vem som var närmast. Så du kan börja. Och det står 1-1 i challengerna nu. Och Joshua kom på att den som får ta den sista challengen här, eller den som förlorar snarare, får lägga 8 små stenar i sin sko. Och sen ska man springa ett varv runt huset eller någonting typ. Ja. Ja. Bara för att det ska vara... Alltså jag vill inte. Bara för att challengerna ska vara... jag har en anledning typ. Okej, men lemur. Ja, jag är redo. Jep. Okej, din tur. Ah, shit, okej, vänta. Jag behöver bara att man har ljuden i huvudet, men man gör inte det ljudet man tänker på. Okej, du får höra eller hur låter då. Jag hoppas att det låter så lika långt. Jag hoppas att det låter bra. Vänta. Det låter som någon som håller på med en ballong. Det låter som en hund! Alltså det är ut som en hund också typ. Det kommer nu bli hoppa över. Det låter typ som en älg, någon som lockar på älg fast skitljust. Ja. Alltså jag vet inte ens om någon var där. Alltså den hade ju inte det här brrrljudet som jag hade i alla fall. Nej, jag hade ju... Jag tror att ditt var närmare faktiskt. Jag tänkte att han skulle låta lite krulligt så här. Okej, okay. Men... Betyder det att jag vann? Ja, det betyder att du fick den. Så jag får lägga i 8 stenar i varje sko. Och springa en sträcka. Eller, för du ska, då är det bara jag som springer, eller? Jo, nej, inte att du springer, det är bara... Ja. Ja. Men då tar vi det... Vi tar det senare i videon helt enkelt. Vi kan sätta klockan på 5 minuter. Och när 5 minuter har gått, då kör jag mitt straff helt enkelt. Okej, okay, då har vi en kvar. Så enkäten kommer upp här igen. Och så kör vi sista frågan nu. Okej, okay, hur många av mina Eskils videor alltså vill du ska bestå av detta nya konceptet? Alltså, är det 27? Ja, det är 27 show. Du säger också 7. Jag har råkat säga kämpen för flera gånger. Det är bara för show. Man, ja, det precis. Jag tänkte, show, för, kommer seven, jag tänkte för snabbt. Jag var för Big Green. Vi kanske ska kalla den för det istället. 27 show. 43% av er tyckte att man skulle ha en sån här var tredje video. Och det innebär inte alltså att jag kommer göra den här mer än mina vanliga. Utan det kommer betyda att jag byter ut en av mina videor som jag vanligt fall har tänkt göra typ. Och gör den här videon istället. Så helt enkelt, vill ni att jag ska byta ut en av mina endurovloggar kanske i veckan mot det här istället? Nu har jag ju inte någon så här visserligen att så här ofta gör video, men det här är ett ungefärligt liksom. Helt enkelt. Så 43% tycker var tredje video. Och då blir det cirka en gång i veckan. 34,8% tyckte att var femte video cirka varannan vecka var ett bra förslag. Det är egentligen var femte till sjätte video typ då, men ja, helt enkelt så. Ja, det han sa. Och 8,7, så lite, tyckte att var åttonde video, cirka var tredje vecka eller vad det nu är. Ja. Mm-hmm. Precis. Och sen var elfte video, cirka en gång i månaden, tyckte bara 6,5%. Var tjugonde video, cirka varannan månad, tyckte 2,2%. Och sista? Var fjortonde, för nej. Var 40-50 video till och med. cirka 2 gånger om året, väldigt sällan i alla fall. Tyckte 4,3%. Jag skulle vara en mattekunnig. Ja, jag går fordon så räknar inte med mig. Ja, visst, jätt. Vad kan? Ja, i och för sig.
helt enkelt så är det väldigt många som vill ha den här videon rätt ofta. Och vi får se om jag kommer kunna göra den så ofta eller inte. Och sen får vi se hur bra den går också. För jag menar, får en sån här video kanske bara 2-3 tusen visningar. Medan mina vanliga får, ja vad är de, just nu ligger de väl på 6-10 tusen i alla fall, en vanlig video. Då ser jag att ni inte tycker att det är så jättekul. Så då kommer jag nog inte göra det så ofta. Men vi får se. Det här kanske hade varit kul. Jag tycker det är en kul grej att göra i alla fall. Nu så kör vi ett annat koncept. Vi kör diskussionsämnen. Jag tänker att vi kör... Konstigt det. Jag tänker att vi kör tre stycken diskussionsämnen typ. Mm. Och då så kommer vi alltså göra så här att vi kommer skriva några lappar innan bara lite snabbt behind camera. Och då kanske vi skriver 5, 6, 7 så får vi se hur många vi skriver. Men vi väljer bara ut tre av dem och så lägger vi max en minut var på varje diskussionsämne och så ska vi diskutera det ämnet helt enkelt. Ja. Ja. Så vi kör här helt enkelt. Där. Där. Och där. Och här. Så, okej. Okay. Då... skriver vi diskussionsämnen. Okej, då har vi skrivit klart. Och här har vi alla våra lappar. Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 har vi. Och vi kommer dra 3, kanske 4 av de här. Jag vet inte, vi får se om vi tycker det är kul. Kanske 5. Men vi börjar med att dra en i alla fall. En random. Så vi tar denna. Så nu ska vi helt enkelt diskutera i en minut det här ämnet som står på den här. Vad tycker du om Zlatans långa näsa? Okej. Så, då ska vi börja diskutera det här ämnet och minuten börjar nu. Så vad tycker du om Zlatans långa näsa? Jag tycker den är vacker. Vacker. Jag tycker det ser ut lite som, alltså, jag går i jägareklamen nu. Och vildsvin har liksom så här, de är väldigt knöliga typ. Så jag påminner lite om vildsvin när jag ser hans näsa. Så du jämför Zlatans näsa med vildsvin? Ja, en vildsvin. Så de är lite trubbiga och konstiga. Knöliga typ. Men alltså, jag tänker... eftersom han är fotbollsproffs och sånt, tänk om man liksom snurrar en sån här fotboll på fingret och sen så kan han sätta den på näsan som en salvet. Jag tror den funkar perfekt för det är en perfekt storlek och allt sånt där. Kanske. Ja. Alltså när jag ser hans näsa så blir det liksom så här, eller jag tänker på en bild, för jag såg det i någon meme någon gång när han jämfördes med en sån här skitful fisk. Jag vet inte vad det var. En blobfisk. Ja, kanske var. Så jag så här tänkte, eller varje gång jag tänker på hans näsa så tänker jag på den där bilden. Mm. Jag tänker han som en blobfisk. Och ett vildsvin. Det tänker jag på Zlatan. Jag ser bara vacker. Sverige. Där var minuten slut. Jag råkade sätta på stopphus istället för alarm. Men det var en minut där i alla fall. Det var det vi kom fram till. Personen tyckte inte alls det var ett roligt samtalsämne. Men det får bli så. Okej. Okay, då tar vi en ny lapp. Du får välja en lapp nu. Ska jag då en lapp? Ja. Hur många nu la den lappen. Skitsam. Det är kameran uppe. Ja, medan han fixar med en annan kopp. Ja, där är tiden ute. Nu ska jag springa. Dags för att springa med sten okay, i sko. Då tar vi den kameran sen då. Okej, nu ser jag ut att springa med 8 stenar i varje sko. Okej, nu har vi stenar här. Så det ska vara 8 i varje sko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vad är det här ens för idé egentligen? Du får skaka lite så här också så att de blandar runt sig. Vilken idiot gör det här? Ja, det vet jag inte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så, det är rätt små stenar i och för sig. Alltså det här är ju mesigt i och för sig, så små som de är. Oj! Stenarna ser ut ungefär, alltså är ungefär så här stora, som i min hand. 13 stenar, nej 13 blir det inte, 11 stenar blir det. Och de andra är såna här stora istället. Oj, nu tappar jag balansen här. Ja, nu är de överallt här. Okej, okay. Det känns jättekonstigt, men jag tror inte jag har så himla ont i akten. Jag kör så här, jag springer till det trädet. Och sen springer jag till det och så tillbaka i typ istället för runt huset, då kommer inte ni se mig. Ja, så du kan bara, ja du kan hålla hela den, skitsam. Så kan du göra några indianhopp halva vägen? Nej, det tänker inte jag springer bara. Okej, nu kör vi då. Åh! Åh, så himla onödig grej. Ett tips till er där hemma. Släng inte i stenar i skon. Och spring, för det är bara onödigt. Och det är inte kul, överhuvudtaget. Kanske kul att kolla på, jag vet inte om det där var kul, men... Nu drar vi in till studion igen. Men nu är typ nu ändå. Då var vi tillbaka in i studion. Och vi fortsätter med samtalsämnena. En minut från... Vad var frågan? Ja just det, jag blev avbruten precis när jag skulle börja läsa. Aha.
Hur många katter skulle du kunna kastrera på en livstid? Det var en av de här konstiga som jag försökte skriva bara för att komma på någonting. Okej, en minut börjar nu. Alltså, hur många katter skulle du kunna kastrera på en livstid? Alltså, jag skulle kunna kastrera rätt många om jag bara får ta reda på hur många. Alltså, från... måste jag börja om? Nej, okej. Kör bara. Alltså, börja om i livet. Skitsamma, jag skulle nog kunna kastrera... Om man tänker 300 på en dag kanske man hinner med. Om det är tillräckligt många katter som liksom bara kommer på rullband typ. Om man har det så här, du sitter på en fabrik typ, en katt står med röven mot dig, kommer på rullband. Hur kastrerar man ens en katt? Jag vet inte, men jag tänker att om det går fort liksom så här typ en minut eller så här. Jag hörde så här, katt. Jag hörde någonstans att om kossor förr i tiden man kastrerade dem så hängde hon till, eller så knöt man fast ett snöre runt pungsäcken typ så att det blev så här så att det fått typ blodförstoppning eller någonting och så blev det typ rötten och trillade av eller någonting till slut. Men jag vet inte om det stämmer eller om det är bara någonting skitkonstigt jag hört. Jag tror jag kan kastrera. Nu ringde den här. 300 katter på en livstid kanske. Nu hör man djuret. Du tror 300. Jag kommer inte fram till något svar. 3 miljoner katter på en livstid. Okej. Det var många katt. Jag vet. Då kör vi nästa. Alltså, jag vill inte kastrera katt. Vad är den elakaste du gjort som barn? Ja, den här kan vi ta. Den här är jobbig att svara på. Så, kör. Vad är den elakaste du har gjort? Det beror på vad man räknar som barn faktiskt. Men jag tänker bara liten omedveten, höll jag på att säga. Men man är liten. Under 10 år typ. Enligt dig. Nej, skojar du. Enligt dig så är det att jag, ja, han gick hos dagmamma ju. Och då så hade min bästa kompis liksom, ja, det är han som är där. Hans morsa. Ja, hans morsa var dagmamma och han gick till henne och ja, då hade jag kommit dit och tydligen så hade vi typ kramat honom jättehårt så att han kände sig mobbad. Ja, jag var ju så avslutad. Det var så kul. Alltså han fick reda på det, eller jag kom på typ att det var han för så här många år senare liksom. Ja. Det är kanske 3 år sedan idag. Det här hände för typ kanske 15 år sedan, jag vet inte. Nej, lite mindre. Ja, 10-15. Men i alla fall, och han och Gabbe då stod så här på sin sida om mig och kramade om mig och jag tyckte, eller jag, ja, nu 10 minuter, men det är så bra ändå alltså. Och så, jag var så himla, alltså, jag kände mig verkligen mobbad, jag grät ju liksom under tiden om kramen, tror jag. Jag tyckte inte om det i alla fall. Och så berättade jag det här för han, eller jag kom typ på det någon gång bara, jag insåg det när vi satt och pratade om någonting, att bara, och jag bara så här, var det du? Det var ju du, och han bara, vad var hela fin då? Och så fick jag hela surfen för han, och han mådde skit efter det. Ja, alltså jag var ju fortfarande dåligt, men jag börjat så bli lite mer på den här komiska sidan med det hela liksom. Från mobbning till bästa kompis i liksom med gap. Jag tyckte bara var kul när jag insåg det. Ja, nu är tiden ute dock. Men jag vill höra din story, så vi kör en till minut. Jag vet inte om jag har något er. Ja, men jag vet en sak. Jag vet inte om jag har sagt det här tidigare då kanske, men ja, det här är en sak som jag tar upp rätt ofta i konstiga sammanhang. Om jag vill ha en konstig fråga om mig själv eller så vidare, så kan jag ta upp det just den här saken. Men det är att jag pissade på en igelkott när jag var liten. Ja, just. Jag sa, det var en igelkott i en buske liksom. Och så ställde jag mig så där och pissade bakom huset. Och så plötsligt så går igelkotten upp liksom därifrån. Jag tror det var så länge sedan, men. Och så går igelkotten upp ifrån den här busken helt enkelt. Och då har jag pissat på den. Och det är en riktigt elak och idiotisk och dum grej. Så det kanske möjligtvis är den då. Det är min grej. Ja. Ja. Så, det där var allting för den här videon tänker jag. Nu vet ni lite hur jag tänker de här showerna framöver, de här webbshowen som jag skulle vilja kalla det, fast det bara en helt vanlig YouTube-video. Det hade varit kul att köra det här live faktiskt, men det får vi se om det kan bli någon gång i framtiden. Kanske köra live på Twitch, jag vet inte hur sånt där fungerar ens. Men det hade varit en riktigt kul grej att göra. Ja, då får man lösa rätt mycket innan alltså. Ja. Men det hade nog kunnat vara någonting. Men i alla fall, hur som helst. Men det var hela filmen, man kan köra live på YouTube också. Ja. Fast det är bara att jag inte vet hur man gör. Jag har aldrig provat det. Som sagt i alla fall. Det var det för den här videon. Nu vet ni hur det fungerar. Länken till enkäten finns i beskrivningen. Munbygga. Coolt. Länken i enkäten finns på beskrivningen. Va? Sorry att jag slog. Länken till enkäten finns i beskrivningen.
Och tryck på den. Och så svarar ni på frågorna om den här serien, showen. Så att vi får den så bra som ni vill. Helt enkelt. Ja. Och sen kan ni gärna kommentera något mer koncept som man kan köra typ. Jag hade en grej till där vi kan typ ta upp dåliga raggningsrepliker och så här reagerat eller vad som helst, jag vet inte. Men det fick vi inte riktigt tid till och nu har det gått väldigt långt på den här videon. Så jag tror att den är bra där den är nu. Eller vad tycker du? Ja, det tycker han. Så följ mig på Snapchat, Eskilstorps7. På Instagram, Eskilstorps7. Här på YouTube, prenumerera på min kanal. Där nere i det vänstra hörnet. Finns, ja precis, nej det blir ju där för er. Antingen här eller här nere, någonstans. För korten kommer ju alltid upp i fel hörna. Ja. Skitsa. Och följ min Facebook-sida, den har inte så många följare. Och jag börjar bli aktiv över på den, så följ den också, den är bra. Och kolla min merch, min webbshop. Kolla såna här fina saker. Köp det, köp det, köp den här, köp det. Man kan köpa saker där, men ni behöver inte köpa allt. Men ni får gärna gå in och kolla i den i alla fall. Och köpa någonting kanske om ni vill det. Ja, hur som helst så syns vi i nästa video, nu har jag bara så himla mycket. Så tack och hej, leverpastej, nu syns vi. Som sagt, hej då allihopa. Hej då.